Hello to you from me. Det är verkligen typ en månad sedan jag vloggade, så jag har helt glömt bort hur man gör, så ni får ursäkta. Inte för att jag någonsin har varit så bra, men i alla fall. Idag är det tisdag den 14 januari och jag är ledig, som jag alltid är på tisdagar. Så vi ska göra naglarna, som ni kanske förstår. Träna, ska försöka fota, men det regnar, så det känns inte jättelovande. Vi får se helt enkelt, ni får hänga med och det blir jättekul. Men först ska vi äta frukost, för klockan är 11. Sen så har jag klippt mig. Jag vet inte om ni ser. Jag har liksom rakt här nere. Och det är ju fan det skönaste som finns när man borstar håret och det tar slut. Och sen har jag slingat och tonat och hejå. Så nu är det, nu pillar jag jättemycket mitt hår, ni får ursäkta det. Men nu är det i alla fall fräschare. Men jag vet inte vad jag ska göra med den här. Jag är jättedålig på hår, det kanske ni ser. Ni bara, ja vi vet. Nej men, alltså, det blir liksom inte så bra. Jag har inte försökt nu, men jag tänker att jag måste säga det så att ni inte tror att det här är när jag försöker. Okej, är det socialt accepterat att äta tacos till frukost? Mm. Det gör det nu. Jag känner det. Funkar jättebra. Och lite vatten på det. Alltså jag kan inte äta på morgonen. Eller jag kan typ, men jag kan typ också inte. Det är bara, alltså det är ju kämpigt. Jag kan typ äta på morgonen. Nu vet jag. Jag kan äta på morgonen, men jag kan inte äta klockan 11. Alltså min frukost. Jag kan inte äta första gången klockan 11. Antingen så äter jag klockan 6, 7, 8, något sånt där. Och sen äter liksom lunch typ nu. Eller så äter jag inte. Det är bara sunt. Nej men alltså då blir det ju att jag, då kommer man till den här perioden, eller till den här fasen typ, när man inte ätit på länge, att man inte blir hungrig. Så då äter jag, sen så är klockan 4 och då är jag döhungrig. Och då är jag så hungrig så jag inte kan äta typ. Det låter sunt och hälsosamt, helt i lifestylen. Nu så ska vi åka till Moa och plocka upp henne. Och äta någonting skulle jag behöva göra, för att hur nära har du parkerat? Jag hinner inte ens backa. För att jag åt ju in, alltså snälla, måste folk parkera så fucking nära? Jag åt ju inget sen ändå. Så jag måste köpa någonting att äta. Hello. Hej. Hej. Du tittar på hela vloggen också. Oj då, hej. Du sa ju hej till vloggen eller? Okej, jag vill inte filma. Vad? Jag ser inte om den är igång. Jag får se. Vad vill du se? Oj. Men det ser lite blå ut också, tycker jag. Ja, lite typ blå. Men det var fint här. Approved. Mål på läsa upp sin engelska
Det går skit. Det var ett prov idag. Kunde inget. Nej, jag får nog hoppa av. Nej, vi tar bara vad du inte kan. Men jag kommer inte ens få godkänt. Jag kommer få... jag vet inte. Inte ens F liksom. De bara, du får inte ens ett F alltså. Nej, jag vet inte vad jag ska göra. Du får plugga. Ja, men alltså jag får ju ta Google Translate på varenda jävla ord. Och jag kommer inte ihåg de orden för det är så här konstiga ord. Så jag kan inte... Så kommer ju liksom behöva ta Google Translate på dem jämt. Det går in där, ut där. Det är som allt annat. Nu åker vi. Nu så är vi på väg. Vad sur. Nu är vi på väg till Moa. Men Moa ska ta. Fast Moa ska. Moa ska. Om det behöver du inte säga. Den har bajs. Det vill jag inte veta. She gon' strip it down, fuck on ya. Word around town, she got the buzz, yeah. Five shots in, she ain't wrong, no. Pull up, shut the club, pull up, call me empty. Vi har kört, vad heter det här passet? Grit Athletics. Och jag gillar inte den här, det är jätteljust. Men jag gillar verkligen inte den här releasen. För att jag tyckte att den var konstiga övningar typ. Och alltså jobbig bara. Den var konstig. Jag gillar mer grit cardio. Mår SQIT, tränar inte med sminket, unat recommend. Men då hade jag inte så mycket val. Jag brukar inte göra det, vi brukar gå på senare pass. Folkskatt, det brukar bli såhär rädda. Hallå? Inte jätterädd. Gud, jag känner mig... Vad ska man göra så här rädd? Nej, alltså. Jag vet inte. Alltså jag har aldrig ansiktsmask. Men jag kände att jag skulle lyxa till det idag. Och jag kände att jag vet varför jag inte har ansiktsmask. Jag tänkte avsluta vloggen här. För vi har ätit precis. Och jag tänkte börja redigera den här vloggen. Så att den kommer upp i tid. Men det har varit... ursäkta, så jag klarar inte riktigt av det här. Det har varit jättekul att ni vill följa med mig idag. Och så ses vi nästa gång.